TV4 skruvar upp värmen rejält inför sommaren. Welcome to Paradise Hotel. Den hetaste dokusåpan på länge på det lyxigaste hotellet i Karibien. Oh my god. Det finns bara en regel för att få stanna. Paradiset har ett begränsat antal rum. Så skaffa en rumspartner eller åk hem. Maybe surrounded by beauty. There's some evil stuff that's gonna be coming out soon.